Idag kommer vi donera pengar till massa svenska streamers ute på Twitch, Minecraft-spelare, Fortnite-spelare, CSGO-spelare, just chatting-spelare, folk som bara sitter och flashar sina konen-grejer för att få donations. De kommer jag faktiskt inte donera till. Tom Röra, välkommen till en ny video. Fett kul att ha er här, hoppas ni mår dunder. Vi är jäkligt nära 3000 subs, så glöm inte att prenumerera på kanalen, så jag gör något kul vid 300. Jag vet inte vad jag gör, jag kanske käkar en banan eller ett äpple, men jag gör någonting. Glöm inte att prenumerera på kanalen, så kör vi igång. Idag sitter vi i mitt lökiga rum och bara langar två bickor som vanligt. Jag saknar den här känslan lite och bara sitta in i sitt rum i sin lökiga gamingstol och bara sitta där och bara göra något kul. Och vet vad, vi ska ha fett kul då. Idag ska vi donera pengar till streamers, jag har sagt det två eller tre gånger nu. Men jag säger en gång till, vi ska donera pengar till streamers då, det kommer bli fett kul. Den här videon kan jag göra tack vare Savory Store som är dagens sponsor till videon. Jag gjorde en video med dem för några veckor sedan och det gick fett bra. Det är jättemånga som har gått in och handlat på deras butik efter det och det är skitkul att se. Savory Store sponsrar den här videon också. Och vad är Savory Store? Det ska jag förklara nu. Vi har fått ett paket här, vi har en tröja och vi ska öppna upp det här. Så det här är i samarbete med Savory Store. Klistermärken, skittrevligt. Savory Store är då ett företag som säljer second hand kläder som fräschar upp dem rejält. Deras motto är egentligen att de tycker det är onödigt att man ska behöva köpa nya kläder som kostar väldigt mycket när du kan köpa nya kläder. De är i princip nya och extremt mycket billigare. Så det här är då en second hand tröja som jag ska öppna upp nu och kolla hur fräsch den egentligen är. En polotröja. Polo. Ska vi helt ärligt så blir jag faktiskt förvånad varje gång jag får hem sådana här plagg av dem och ser hur fräscha de är. För det är second hand, det här är inte nya grejer liksom. Från och med att den här videon släpps och 7 dagar framåt så är det 20% off. Alltså 20% rabatt på hela deras hemsida. Och det är fri frakt om ni använder min kod V2 när ni checkar ut vid kassan. Då jävla händer grejer. Och de har inte bara second hand, de har även nya kläder också. De har precis lanserat någonting som heter Outlet. Så där hittar ni nya kläder som ingen har använt innan liksom. Som är väldigt, väldigt mycket billigare än om ni skulle gå till en butik eller beställa från någon annan typ av hemsida. Så checka in Savory Store, länk i beskrivningen. Tusen tack för att ni sponsrar videon. Nu kör vi igång! Så nu är vi inne på Twitch.tv och det är här liksom folk sitter och livestreamar när de bara sitter och snackar. Vissa kör IRL-streams men till 90% så är det bara gaming. Folk spelar här, jag brukar livestreama fett mycket. Nu på senaste så har det blivit typ streams varannan dag, varje dag. Så om ni vill kolla mina streams och följa mig där så hittar ni en länk i beskrivningen. Annars Twitch.tv/sampevetalk. Sen har vi lite olika kategorier. Här har vi Counter-Strike, bara chatta. Och här har vi Among Us. Det ska vara något nytt spel som typ är skitkul och jätteroligt. Sen har vi Fall Guys också, väldigt populärt. Så Valorant och så vidare också. Men Counter-Strike har ju 134 000 tittare. Ska vi ta någon, okej, vi tar någon här. Och så tycker jag vi tar minst först. Jag ska alltid vilja göra det här, det är lite som en dröm alltså. De måste ju ha donate också. Okej, den här grabben hade ju bara Twitter länkat. Okej, det går inte. Ni måste ha donate-knappen. Och jättegärna webcam. Här har vi den perfekta. Åh, han har donate-knapp. Och han dricker Nock också, limonen. Okej, vi börjar med att lägga en follow på. Sompe V2. Nej, men seriöst, är det riktiga Sompe? Nu lägger vi inte ner. Hur mycket tänker vi att vi donerar? Jag tänker typ, vi börjar lite lätt. Vi kör typ 500 kronor. Langa bickan. Har du nöjt då? Har du nöjt då? Har du nöjt då? Det är 57! Har du nöjt då 57 langa bickan? Och han kör! Han kör! Vänta, jag kan ta... Satan, det är det riktiga Sompe V2! Streamar du? Eller vad säger jag? Gör du en YouTube-video nu? Nej, jag gör absolut ingen video. Okej, vi kör igen då. Hur mycket kör vi nu? 1000 kronor kör vi. Smäll nej, på kaggen. Har du nöjt då, John? Har du nöjt 114,35? Där kom den, yes! Är det dollar? Åh jävlar! Kör till den här koningen, Ove Strand, infoljan på Twitch, riktig jäkla kung alltså. Här har vi en grabb som är lite smått, han är lite smått hatad. Och vad jag har hört så är inte han så omtyckt här på Twitch-plattformen. Speciellt inte i min stream, han brukar vara lite otrevlig mot folk i min stream. Men jag känner att ändå, han har fått lite för mycket hate mot sig, jag tycker synd om han. Så vi lägger en donation här, Hjälmen heter han. Hans top donation är 10 dollar, okej, den ska vi slå. Sampe V2. Langa bickan. Langa bickan igen, men kom igen, langa bickan. Väldigt viktigt. What the fuck? What the fuck, Sampe? Sampe, skojar du med? Vad gör du? It is a prank. Alltså, langa bickan alltså. Skojar ni? Alltså, Sampe, lägger fan 100 dollar. Nice. Vem donerar? Kaggen. Kalla mig för kaggen. Nu har man skaffat sig en kamera. Åh, jävlar, här är en konung. Vad fan det jag skulle göra? Varför jag inte har så att jag kan... Den här konungen. Nu jävlar, nu kör. Nu har man äntligen skaffat sig en kamera. Jo, men så är det, skriver han. Ja, absolut, så är det. Nu ska vi se då. 500 kronor. Vad fan ska man skriva? Fint väder idag. Alltså solen skiner ju faktiskt idag och det vi kör bara på den. Det blir jättebra. Han har en viewer. Han sitter på en tittare. Tack. Damn. Riktigt mannen.
Tack som fan, va? Ja. Sample. Sample? Tack, kung du är. Ja, men du är med koningen. What the fuck? Vad är det idag? Ja, det vet jag ingenting om. Jag är inomhus. Nej, men tänk dig själva, du sitter på en tittare. Och, och den som tittar är den som donerar. Kung är du, jag lägger en follow på dig, din jävla plingplong. Det där gillar vi. Snyggt, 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 snyggt. 20 sekunders reklam. Twitch, vad är det här för någonting? Det här blir kul. Donate. Jag tror jag har varit inne här. Tryck. Nej, nej, hans donate funkar inte. Jo. Bror, du har länkat fel grejer i Twitch här. Men jag hoppas jag... Alltså, okej, vi döper oss till plingplong. Jättebra. Vi börjar med 100 kronor. Alltså jättesimpelt, okej? Okay? Du har fel länk i... länk på donation. Tänk om inte det kommer upp. Jag tror inte det kommer komma upp. Där! Oj, oj, oj! Tack för donate, plingplong! Kung är du! Fan, $11. Vilken boss, alltså. Grym. Han blir glad, han blir glad. Va? Han donate 100 kronor. Ja, alltså, det är jättefin gåva. Tack så mycket. Han uppskattar det, det gillar jag. Kul att ha dig här. Kom gärna in och titta på eventet imorgon. Vi kommer att ge bort skins efter varje match. Ja. Och vi har en kniv i lådorna denna gång. Han uppskattar det, vilket var jävligt kul. Nu skriver vi Svampe. Nej, vet du vad? Jag tycker inte vi exposar vårt namn. Vi skriver typ That's Kagge typ. 2000 kronor kör vi nu. Får se några sköna HS nu. Match. Självförtroende. Åh, oh, man! Tack så... Wait, nu kör vi. Otroligt mycket. Fy fan, vad grymt. 228 dollar i donation. Vilken boss, alltså. Wow. Damn, Daniel. Tack, mannen. Oh my god. Tack så mycket. Grymt. Den här matchen är för dig, That's Skagen. That's... Vad är han som donatar? That's Skagen. Nej. Va? That's Skagen, svensk. Grabbar, okay, benspickar nytt. That's Skagen! Det är That's Kaggen är det ju! Ah, shit! Nu börjar det bli intressant. Nu kör vi igång på riktigt nu. Han blir nog glad. Samuel V2, 1500 kronor. Danga högra bicken då. Högra bicken. Danga högra bicken. Tack! Schysst! Va? Nej, men va? Han brydde sig inte. Han langade bicken och sa tack, schysst, och sen bara fortsatte han spela. Ja, han tackar ju i alla fall, men jaha. Vi går vidare. Vi går vidare bara, okej? Okay? Vi behöver inte snacka om det där. Vart är konungen då? Vi går in på Counter-Strike. Det måste ju vara webcam. Här då, här då. Och så har han ingen donate-knapp. Vad fan? Fan vad han bara chillar. Han sitter här på en viewer och bara späckar en match här nu. Nu jävla flyger in i donation. Han måste ju vakna. Vakna då, skriver vi. Han ligger för fan och sover i stolen där. Time to wake up, man! Nej, hans kant försvann. Vart är donationen? Han har inte fått någon donation. Jag blir hans första donator på streamen. Ser ni? Det står no data där uppe. Vad fan händer nu? Vad är det? Betalar jag 1500 kronor för att han skulle säga vad fan hände där? Det här kan vara de värsta pengarna jag har slösat i hela mitt liv. 1500 kronor för att han skulle säga vad hände där. Ja, det var inte kul att höra, men ska vi helt ärlig. Nu var det varmt här. Fy fan vad varmt det blev. Nu har det varit mycket så här småsummor. 1500 och sådär. Jag känner att nu vill jag ge the big ball. Kan man säga så? Jag vet inte om man säger så. Men nu, ja, den stora summan. Här har vi någon som inte ens är inne. Fragaria Gaming. Woven sitter där va? Men alltså varför är hon inte där? Nej, kan man bara donera med Swish? Hej Sampe, allt bra? Ja, det är jättebra tack, men kan du lägga till en donate-knapp? Jag flashar upp er då. Ja, gör det. Men vart är donate-knappen? Men det är lite konstigt. Det går bara att donera via Swish. Men varför skriver hon det i dollar? Jag fattar inte. Kan du skänka en slant eller två? Ja du, koningen. Gryl in. Det ska vi göra. Kille på 20 år som gillar att fira dator med polarna och bara chilla och kul. Börja med lägga en follow. Han sitter på en tittare här. Det här är en grabb. Alltså. Jag bara har känsla att det här är en riktig grabb. Han kanske inte ens har så här grejer att det kommer upp när man följer. Okej, jag testar med 100 kronor och bara kolla ifall hans alerts är igång. Ifall det kommer komma upp någonting på skärmen. Nej. Ingenting är igång. Jag har följt han nu och jag har donerat. Och ingenting har hänt. Dina alerts fungerar ju inte. Fungerar ju inte. Han är helt inne i spelandet bara. Det är det som är grejen. Vi tabbar ut härifrån. Nej, varför är det här typ svårt? Jag skämtar inte. Och du har inte heller donate. Alltså, det har du ju top donation. Inget flaming, inget bullshit. Be nice, okej.
Och det går inte att donata. Den här grabben slaggar alltså, han slaggar. I'm out. Jag rullar vidare nu. Play it pixel, okej. Okay. 24 år gammal tjej från Göteborg och så vidare. Okej, okay, nu ser vi, nu kör vi här. Jag lägger på donation på en gång, jag orkar inte hålla på med scener. Vi kör bara, sådär bam. Bickan ska jag heta. Jag heter Bickan, inget annat, okej? Okay? Spela Langa Bickan. 1000 kronor donation, nu kör vi, kom igen. What the fuck? Langa Bickan. Vilka råtta. What the fuck? Driver du? Ja, det är ett skämt då. Sluta, driver du? Hör du det? Sluta! Driver du? Vad i hela helvete? Men Langa Bickan då, vad fan? Hade någon donerat 1000 spänn till mig och skrivit Langa Bickan, hade gjort dubbel bicka direkt. Men vad så, what the fuck? Men jag, ge mig en bicep. Bickan, ja. Den sjuka jävla människa. Jaha, men lugn. Råkar du missklicka en extra etta där? Varför får jag noll skott i bössan? What's poppin'? Men varför langor ni? Nej, nu blir jag förbannad. Jag döper mig till Dats Anton. Ni som vet, ja ni vet. Kör vi 1000 kronor igen. Men Langa Bickan då? Nej, jag blir förbannad alltså. Nej, men alltså vad fan, jag vill donera 1000 kronor och vill ha en bicep. Jag menar såhär. Okej, okay, jag donerar 1000 kronor om du smäller upp en bicep till mig. Ja, okej, okay, det är fair deal. Men nej, jag får ingenting. Nej, missar det nu. Där, nej, jag ska göra det. Nej. Men Langa Bickan. Nej, nej. Sluta, det här måste vara fake eller? Jag måste kolla, det här måste vara fake alltså. Ja, men det är inte fake. No chance in hell. No chance in hell. Du driver. 2000 kronor och nej, fortfarande ingen bicka. Nej, vad i hela helvete? Alltså, jag fattar ingenting, alltså Anton. Ja, jag får inga bickor. Jag går härifrån, jag får inga bicep. Nice liksom, 2 lax utan någon bicka. Det där ska jag fan komma ihåg alltså. Nej, I'm out. Oh, här har vi konen. Greven får jag äta 21 000 gånger. Vi kollar vad som händer. Jag vill testa alerts, det känns jävla risky. Alltså, jag kör bara. Ställa sig och alerts igång nu. What the fuck? En som donerade $114 till mig. The fuck? I helvete. I helvete. Tack så mycket. Ja, det är god igen. Glöm inte V2 på Savory Store 7 dagar framöver för att den här videon har släppts. Så wap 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 wap. Jag lägger en follow. Vi börjar med en follower. Tack för följaren, Sampe V2. Ja, här är det riktigt Sampe V2. Skit igen i mig. Nej, det var riktigt Sampe V2. Det kör vi en donator. Det är riktigt Sampe V2. Kör vi, det här är bra. Det här kan bli grejer alltså. Här står ni 500. Nej, Langa Bickan. Här står ni till 500 kronor. Langa Bickan. Här står ni 500 spänn. Hej. Nej. Vänta, vad? Nej, jag hade 500 spänn. Det är på riktigt. Och ja, du är en konung. Kung, jag kan köpa snus då alltså. Okej, nej. Den här grabben. Vilken fucking konung. Han säger att jag är en fucking konung. Han blir glad, han sitter här. Allt är bara bra. Och det här, nej, lyssna nu. Den här grabben förtjänar det. Han förtjänar det här. 10, 1, 2, 3. 10 000 kronor ska doneras till den här koningen. Vad heter han? William 69, nu kör vi. Han sa att nu kan han äntligen köpa sitt snus. Köp snus, skriver jag. 10 000 kronor, det var ju för länge med oss, nu kör vi. Oh shit. Alltså, vilken konung. Nu kommer det då. Alltså, vad fan, donera 500 spänn till en random streamer. Vänta nu. Nu! Alltså jag kan inte... Vänta! Jag kan se på spelet. Nej! Vad händer? Han såg det inte! Nej, han missade donationen. Nej! Tack som fan alltså. Så vi vet att donera 10 kronor. Nej, va? Alltså varför går donera ni för alltså? Vadå 10 kronor? Vadå 10 kronor? Vadå 10 kronor? Vadå 10 kronor? Random. Men vad? Nej. Sa han att jag donerade 10 kronor? Aj. Nu svarar du på det jag skrev i chatten här. Lägger du till mig? Alltså, då är det fan brush alltså. Han tror jag donerar 10 kronor. Alltså han donerar 500 spänn. Nej, 10 000! Vänta, 10 000. Han donerar 10 000 spänn. Är det här fake? 10 000 spänn! 10 000 spänn! Nej! 10 000! Va? Va?
Va? 10 000 spänn! Va? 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 Oj jävlar! Va? 10 000 spänn för va? Alltså va? Ja. Vi paypalar 10 000! Alltså va? Alltså det är ju datorn för mig Nisse! Men jag ska köpa... 10 000 spänn! Alltså ja! Jag skrev faktiskt köp snus. Köp snus skrev jag. Inte någonting med dator. Men okej. Äkta! Alltså jag skakar. Vi lägger en sub på honom. Vi subscriber på honom. Jag bara jag fick 10 000 spänn! Åh morsan! Morsan glider in! Jag bryr mig pappa din. Ja, men jag fick om en som är känd. Jag subbade koningen, men jag subbade också. Alltså tack för subben. Han blev fett glad. Det var helt rätt person att donera till alltså. Fan vad. För gud i fucking. Nej alltså han alltså vad? Alltså han kan inte, han kopplar inte. Nej. Oh shit. Nej, det var fett kul. Det var sista grabben, han förtjänar det verkligen. William 69, du förtjänar det 110%. Du blir fett glad. Och det är så här, det är kul att ge folk grejer som verkligen uppskattar det. Det är en helt annan grej när man donerar till någon och de knappt säger tack, till att du donerar till någon som blir helt överlycklig. Det är en helt annan typ av känsla. Så det här var verkligen skitkul att se. William, du fucking kung. Fortsätt grinda, spela CS, streama, gör din grej, langa två bickor, smäll på kaggen. En annan grej som jag skulle vilja berätta om lite nu är snabbt innan jag bara springer iväg härifrån, är att jag har nu släppt en ny gym-e-bok. Och det här är till er som är gymintresserade, träningsintresserade. Jag har släppt en ny e-bok som heter 60 dagar dietplan. Basically så är det en gymbok som berättar om hur jag gjorde min 60 dagars diet, hur jag gick från det här till det här. Och jag berättar massa recept, hur jag gör mina frukostar, lunchar, man kanske säger lunchar. Massa proteinpannkakor, smoothies och du vet, käk, nattkäk och massa grejer som gör en diet mycket lättare. Och jag berättar egentligen i detaljform hur jag gjorde min diet under de där 60 dagarna. Just nu är det rea på boken, så den är väldigt billig. Och om ni går in och köper boken nu och 10 dagar framöver, så är ni automatiskt med och tävlar om 10 knockoflag som kommer fördelas ut på 10 olika vinnare. Så det är riktigt fett. Så kika in det om ni vill, vetofitness.se, länk i beskrivningen. Jag har arbetat fett mycket med boken, det är väldigt, väldigt många timmar nedlagt på den och jag är fett nöjd med resultatet. Så om ni vill kika på det, om ni är intresserade, länk finns i beskrivningen. Pling plong.